Jaha, ja men då börjar nu. Ja, kör. Ja, någonstans ska man börja vid ett sånt här tillfälle och jag backar bandet 60 år. Och vi är då några ungdomar som tagit oss igenom nålsögat. Det är Börje Ahlstedt, det är Anita Wall, Eva-Bry Strandberg, Lasse Amble och jag som bland tusen teaterungdomar som drömt om att bli skådespelare då har kommit in på Kungliga Dramatiska Teatern. Och det kändes ju som att vi hade kommit in i himlen. Året därpå fick vi träffa Gud. Därför att då blev Ingmar Bergman chef på Dramaten. Och efter ett tag så kände jag att jag ville berätta för honom. För det är inte bara någon sorts upplevelse av att han var den store guren och guden i teater- och filmvärlden. Utan han hade haft en viss betydelse för mig. Vi bodde 10-tal år tidigare familjen i Lund. Och det är vår. Min mamma är postexpeditör. Hon arbetar på posten. Hon och hennes medsystra får vårinfluensa, vårförkylning, spänningshuvudvärk med mera. Alla går till samma postläkare som ger samma ordination. Ta en albyl så blir det bättre. Ta en magnesyl så blir det bättre. Och självklart blev många bättre och bra. Och för min mamma var den där ordinationen en katastrof. Hon gick totalt i däck och en månad senare så uppenbarades via en annan läkare att hon hade haft hjärninflammation. Och det blev början till ett livslångt lidande. Hon borde ju ha legat stilla då, men nu blev det epileptiska anfall som man behandlade med elchocker, som gav upphov till hudproblem, som man penslade all den goda medicinska omtanken och omvårdnad. Det bara ledde till nya eländen i hennes fall. Och jag var väl då 7, 8, 9 år och det var ju, kändes ju väldigt hemskt och skrämmande att se mamma kollapsa på det där sättet och skrika rätt ut. Jag hade börjat skolan när jag var 6 år så jag var ganska läskunnig. Och mamma hade 5000 böcker som ju hade självklart inspirerat mig. Så att jag lärde mig tidigt att gå där och försöka plocka bland böckerna för att titta, finns det någonting i lyrikböckerna och filosofihyllan eller romanerna? Självklart så begrep jag inte särskilt mycket av det som stod där. Men jag drömde ju om att någonstans skulle de där magiska förklarande orden dyka upp som bara sa det här beror det på. Din mamma ska ha det just så här just nu och nej, hon kommer inte att dö. För jag hade ju gått i söndagsskolan sedan jag var 3 år och fått lära mig att Jesus älskade alla barnen och deras föräldrar och Gud tog hand om alla sina barn i alla åldrar. Så att det här stämde ju inte med vad jag hade fått lära mig där. Men lyckan var när mamma var utifrån lasaretten och perioder och var hyggligt bra. Då åkte familjen till Malmö stadsteater. Jag vet inte om ni har varit där. Men det är ju alltså, det är verkligen som att komma in i himlen, i synnerhet om man är liten. Det är marmor, trappor, ljus. Allt det där som ju söndagsskolan i och för sig hade lärt den, det var Malmö stadsteater foyer. Så det var himlen. Och när man sen gick in i teatermörkret så var ju Ingmar Bergman chef i Malmö och han regisserade och hade ju alla sina stora aktörer där då. Bibi Andersson och Gunnar Lindblom och Naima Wifstrand och Max von Sydow och Toivo Pablo och name it, och de var där. Och bland annat såg vi Per Gynt. Och även om jag inte begrep så mycket av det så förstod jag igen att tänk, är jag en Per Gynt? Jag försöker skala den där jädrans löken för att komma åt någon sorts sanning längst inuti. Det vill säga teater. Åh, jag vill bli skådespelare. 10 år senare fick jag då möta denna gud och guru. Inte långt från Dramaten låg ju då Gröna linjen. Och det vet ju x antal av er här som var där på den tiden. Jag ville nu bli vegetarian när jag flyttade från Karlshamn. Jag ska berätta varför. Men min mamma trodde inte jag skulle kunna överleva utan kött och fisk. Så jag hade inte vågat bli det hemma. Men nu när jag kom till Stockholm så var det ju inte särskilt svårt. För man hade ju inga pengar som ung teaterelev. Så det var ju bara att äta lite havregrynsgröt och
knäckebröderna, salladsblad. Men jag sparade lite av de där studiemedlen för att kunna råd att gå på gröna linjen där det fanns lagad fantastisk mat. Och dit tog jag mig dessutom hade fått veta att Per Oskarsson och Jarl Kulle som Dramatenelever hade ätit där. Så i början så letade jag ju nästan efter avtryck av dessa giganter för att sätta mig på samma stol och känna att här är nästan en apostolisk succession. Där i ena rummet, det minns ni som var där på den tiden, där fanns ett stort jättefoto av Are Värland. Och det var ju också en man som jag hade träffat eller hade en relation till. Vi flyttade från Lund till Karlshamn på grund av min pappas arbete. Och jag hade börjat skolan sagt 6 år och jag var bollduktig och var snabb och sånt där. Men jag var så liten i förhållande till kompisarna i de olika lagen. Så jag ville bygga muskler och det fanns ju inga bodybuilding-lokaler, det fanns inga gym på den tiden. Men då fick jag veta att nere i skogsbrynet vid idrottsplatsen, där fanns frisportarstugan. Och där regerade Starke Arvid, så kallades han. Och det var ju det största jag då hade sett. Han var inte stor i sig, inte större än jag, men sådana muskler som jag aldrig hade sett. Och han byggde sådana här levande pyramider med ungdomar. Han hade väl den i varje hand och några satt på hans bikeps och några stod på huvudet. Det var helt otroligt att se de här levande pyramiderna. Och där nere fanns skivstänger och där nere fanns hantlar. Så att, ja, du är välkommen, sa han. Mycket tystlåten man var han, men han lärde mig då hur jag skulle bygga upp de här musklerna och blåsa upp dem. Och så berättade han att han faktiskt som barn hade haft TBC och var övertygad om att han skulle dö ung. Men, sa han, då hade han lyssnat till den här mannen som ju då åkte över hela Europa och pratade om att nej, det finns inga sjukdomar, det finns bara livsföringsfel. Och Arvid kände som att han hade tittat på honom direkt. Nu, unge man, så slutar du äta kött och fisk. Nu äter du råkost, gärna kruska. Rör på dig mycket, mindre socker, mindre salt, mera vatten. Ut i friska luften. Och Arvid hade lytt de här budskapen. Och ja, inte vet jag om det var 15 år senare så stod han ju som det mest prakt. Exemplar av maskulinitet som man kunde se. Det fascinerande var ju samtidigt det, eftersom jag spelade boll och sådär. Där fick jag hela tiden lära mig, nej, kött. Det är det enda som hjälper till att bygga muskler. Och eftersom jag hade fler tränare som sa det än Arvid som sa som han sa, så nej. Fint att jag hjälpt dig, men vegetarian, nej, det kan jag inte bli, så du kött behöver man. Men plötsligt var det fantastiskt, för han lånade mig, förutom att låna mig böcker av Värland, så lånade han mig böcker av Mahatma Gandhi, eller om Mahatma Gandhi. Och whoop, så hände det något i huvudet, men herregud, det finns eller fanns alltså en farbror borta i Indien som förstod hur jag hade känt det på somrarna. Där jag och kusinerna och syskonen levde på morfars bondgård. Vi fick självklart hjälpa till på dagarna med allt det där som man gör på en bondgård. Och se till att hästarna bytte hag och hämta hem kossorna för mjölkning. Och sköta, vad heter det, tälja räfspinnar. Och medan drängen Helge satt där och plockade de här frigående hönsen och tog upp en höna och snodde runt och nackade den och så sprang kroppen iväg. Och vi kan även följa med till slakteriet. Jag minns mycket väl de här grisdödsskriken som jag inte då riktigt förstod att det var. Men jag ser framför mig den stora stenkaren med skållhett vatten där man ju sänkte ner de här kropparna för att lossa skinnet eller huden. Och då fattade jag, för när vi fiskade på lediga stunder, kusinerna, jag kunde inte trä på den där masken på kroken och jag kunde inte klämma ihop gälarna eller slå fisken mot durken i roddbåten. Nu blev jag inte mobbad av kusinerna för de bara tyckte det var jätteskönt att jag rodde och de fick fiska. Men jag kände mig hela tiden konstig som man gör då. Varför kan jag inte göra det? Och ja, tack Fabro Gandhi. Han gav mig i alla fall en liten impuls att det kanske inte var så fel. Det finns en filosofi som
Enligt honom då formad var icke-våldsfilosofi att göra minsta möjliga skada mot allt levande. Och det är klart, sen i ljuset av Martinus så förstår man att det fanns väl tidigare livserfarenheter. Nåväl, tillbaka till, ska vi se, till gröna linjen väl. Och nu hade jag hittat en bok i antikvariatet mitt emot som hette Så har jag hört. Och eftersom jag nu hade fått lära mig att som nybliven vegetarian att allting du stoppar in i munnen ska du tugga minst 34 gånger. Så det var ju gott om tid att meditera när man satt där då idisslade. 1, 2, 3, ja jäklar, det tar tid. Men det var en underbar tid därför att den här boken, Så har jag hört, den blev en ren uppenbarelse för mig. Här tyckte jag då att jag för första gången liksom såg de här orden karma, reinkarnation, universum, kosmos. Och ens man var inne så där på 29:e tuggan så kunde man ju läsa inuti sig: mitt förnuft har jag fått av dig och mitt livs vägar har du bestämt. Mitt hjärta klappar för att du så vill och atomen är i dina ögon lika stor som de väldiga himlakropparna. Många, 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 många sådana olika evighetskloka ord finns i den här boken. Det är en ung discipel som följer sin guru under en 7 symboliska dagar ned i dalar och upp på berg, där han bjuds på utsikter och i och med det insikter i livsmysteriet. Och det var fantastiskt då att få följa med på den här resan. Och i slutet så står det så här: vi har nu nått Solvägens berg och här måste vi skiljas. Om du kunnat följa mig ännu längre skulle jag meddela dig djupare ting. Det som jag givit dig är endast grunden, endast det förberedande, något för dig att tänka på. Jag ger dig inte mer nu, ty du kan inte bära mer än detta. Begrunda nogsamt och länge de ord jag talar till dig. Då du gjort dem till en levande kraft i ditt liv ska du möta en annan lärare som är större än jag och ska leda dig längre framåt på vägen. Och det är klart att man grubblade ju lite emellanåt. Vem är denne ledare och lärare? Några månader senare så hade jag pengar igen då till att gå till Gröna linjen och äta. Och den här gången hade jag inte med mig den boken, för den läste jag ju dygnet runt hemma i min lya i Gamla stan. Men då hittade jag en tidskrift för hälsa och plockade fram den och ögonen fick syn på en liten annons där det stod: Lillvärdinna sökes. Är du intresserad av människor och idéer, kontakta då Kosmos feriehem Varnhem. Och det fanns ju inte mobiler på den här tiden. Utan ni vet ju, det var en plåtlåda som hängde ut i det här fallet var det ute i hallen. Ja. Och jag gick dit ut och stoppade ner en slant och slog det där numret som stod. Och i andra änden så svarade en kvinnlig röst med numret. Och samtidigt så sa hon: Sigrid Tärner, Kosmos feriehem. Jaha, god dag, sa jag. Jo, jag ringer med anledning av den här annonsen. Jaha, min herre ringer för sin dotters räkning. Låt oss svara. Min herre ringer för sin dotters räkning. Ja. Ja. Nej, sa jag, det gör jag väl inte. Jag bara undrar det här jobbet, vad det innebär. Ja, då berättade hon att man skulle ta emot gäster som kom dit, visa dem till sina rum. Lite bokföring, lite gräsklippning, lite allmänna göromål. Ja, så ja, det borde jag ju kunna klara av. Dessutom så är jag Dramaten-elev så jag kan ju underhålla gästerna också. Oj, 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 sa hon. Ja, men det var ju väldigt trevligt. Jaha, så blev vi överens om, ja, vad får man betalt? Nej, det fick man ju inte. Men man fick bo gratis och man fick äta gratis. Och så lägger jag på luren och tänker, vad i herrans namn har jag gjort? Mina föräldrar skulle den sommaren bjuda mig till Frankrike för jag skulle studera Molières teater och franska. Och nu ska jag förklara för dem. Nej, jag ska i sommar åka upp till något som heter Kosmos feriehem som ligger mellan Skövde och Skara.
Och där ska jag jobba som lillvärdinna och jag får inget betalt. Men vår Herre har sina, inte outgrundliga, men vägar som man har att följa. Och det var självklart meningen att jag skulle dit. I sig var det ju fantastiskt först, för det var ju, där var ju kurser i makrobiotisk matlagning. Ilse Klausnitz, så kom jag plötsligt på att hon hette, ja. Hon var väl där uppe. Kurser i yoga, spiritualisterna hade årsmöten och konferenser där uppe. Men inte minst undervisas du i kosmologin. Och ja, jag vet inte hur det gick till, men där fanns ju böckerna. Och för att göra en lång historia kort. Jag började i ena änden och den sommaren läste jag mig rätt igenom hela livets bok, som det hette på den tiden. Jag har inte hunnit följa med riktigt vad som är tredje testamentet och livets bok, men så var det i alla fall. Med så många småböcker som fanns, med Janne Larssons kurs i två band om Martinus kosmologi. Och danska hade jag inte läst innan, men ni vet själva, det flöt in i en, de här långa meningarna. Och man bara slurpade i sig och varenda symbol, wow, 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 här är sanningen, oj, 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 så underbart. Nu begriper jag allting. Och gudskelov så kom ju både Martinus och inte minst Per Brus Jensen upp sista veckan när jag var där uppe. Och Per, mycket jag sa, nu jäklar ska vi frälsa världen här, va? Och han sa att, kanske kommer ihåg att du någonstans har läst där ändå, att när någon människa behöver möta kosmologin så möter hen kosmologin på ett eller annat sätt, som du nu själv har gjort, va? Och kom också ihåg det mycket viktiga, att ta det av mitt som dina egna erfarenheter kan bekräfta. Och låt andra vara och lägg det åt sidan. Och när jag kom tillbaka till Stockholm så förstod jag ju verkligen vad han hade menat. För jag blev med samma regiassistent Ingmar Bergman i Rannsakningen, som ju handlar om rättegång mot dessa Auschwitz-ledare med flera. Och det var ju den totala skenbara motsättningen till allt det ljus som jag hade fått genom kosmologin. Och dessutom då så var det väl ute på gatorna då, ska se vad är vi nu, 65-66 någonstans. Då var det ju inte Martinus lilla vita livsbok som var det intressanta, utan det var ju Maos lilla röda. Och på gatorna gick ju kompisarna, det var ingen som var intresserad att höra mig försöka berätta om vad jag tyckte att jag hade upplevt och upptäckt där uppe, utan det var ju, känner ni stanken från Enskilda banken och Palm och Geijer, Nixons lakejer var det, ja. Plötsligt minns jag allt, du också Olav. Och sen var det Ho Chi Minh, det var FNL-rörelsens stora, stora utrop. Så vem kunde konkurrera med Maos lilla röda i det läget? Vi blev ju väldigt illuminerade i och med att vi var Ingmar Bergmans elever. Och det fanns ju inte alls alla de här mediala plattformarna som vi har idag. Utan det gjorde ju att vi, som då jag kom över till tv-teatern ganska snart, vi blev extremt exponerade. Varenda måndag var det ju svensk tv-teater, 4 miljoner människor tittade på Röda rummet och någonstans i Sverige och allt det andra. Så det gjorde ju att alla visste vem man var och intervjuerna var jättemånga. Så jag lärde mig efterhand att säga, min favoritförfattare, den frågan kommer ju alltid, en dansk filosof som heter Martinus. Så hade jag i alla fall fått in det. Och sen efterhand så bestämde jag mig för att lära mig hur jag skulle kunna indirekt berätta om det som jag tyckte att kosmologin hade gett mig. Så att nu springer jag framför kameran här, så nu blir det virvar. Men du sköter kameramannen, jag lägger det där. Den första boken som jag gav ut, det var 72, den hette Brevet till mormor. Och då har jag som sagt bestämt för att nej, jag ska inte predika, utan jag ska försöka. Så det var en 8-åring som skrev till mormor som var i himlen. Och han skriver, nästan alla är vi olika, bland annat, bland många andra tankar han vill berätta för döda mormor vad som har hänt under sommaren. En är en fin fotbollsspelare, en annan bakar kakor. Och andra är lärare, barn, lokförare, filmstjärnor och så. Och allihop behövs och var och en kan sitt. Och då är det väl bara dumt att skälla på en bagare som inte kan spela fotboll. Nej, var istället glad åt hans fina kakor, sa farbror Bertil.
Och med kunskap om Martinus så känner ni väl igen det att vi gör så gött vi kan var och en i sin lägel. Men jag ville ändå, eftersom jag upplevt en världsbild och fått en sån med given, se vad kunde man ändå göra, hur pass mycket visste vi? Och jag hade träffat Nils-Olof Jakobsson då och vi började samarbeta i olika sammanhang. Och han hjälpte mig mycket med den här boken som då vi gav titeln På väg mot en världsbild. Där vi hade listat alla de då största vetenskaparna. Professor Tor Ragnar Järholm, den stora astronomen Peter Nilsson, den stora humanisten fil.dr. Alf Ahlberg, teologen professor Hans Hof, överläkare Werner Duvernoy och så vidare och så vidare. Och de mycket vänligt skrev varsitt kapitel här för den här boken. Så här mycket vet vetenskapen just nu. Och det är väldigt mycket frågor som tangerar eller öppnar upp emot Martinus. Och så hittade jag precis det här, för man hade ju börjat lyssna på Mogens, som ju, Mogens Möller som ju kom till Sverige. Han var väl den som mest åkte här i Sverige på 60- och 70-talet. Jag kommer inte ihåg om han höll på till 80-talet också. Och vi brevväxlade mycket och han, det här kommer jag faktiskt inte ihåg, men jag hittade någonting. Han skriver 1971, ja det är samtidigt som de här böckerna kommer ut. Så tydligen hade jag, han skriver om Martinus arbete här i Sverige. Nils-Olof Jakobsson deltog i en svensk tv-utsändelse en gång i april där flera personer berättade om sin syn på liv efter döden och på reinkarnation. Denna utsändelse var liksom en tidigare, producenten för den var arrangerad av en ung instruktör och skådespelare som heter Per Ragnar. Ja. Sen, han skriver i samma artikel, Per Ragnars tv-film Tro, hopp och kärlek om en ung präst som tappar tron på kyrkans förkunnelse och börjar sitt sökande efter mål och mening. Där Martinus namn blir omnämnt, skriva, men det var lite mer än så. Visar sig ha väckt eftertanke och gjort ett gynnsamt intryck på många tv-tittare. Per Ragnar har fått många förfrågningar från människor som gärna skulle vilja veta mer. Då jag veckan efter det att filmen visats var i Sverige på föredragsresa kunde jag också känna den positiva reaktionen eftersom det hade kommit nästan dubbelt så många människor till föredragen i de olika städerna än det brukar. Och representanter för olika grupper frågade om jag kunde hålla föredrag för dem till hösten. Och det där kändes som en väldigt bra bekräftelse, för det var ju så jag förstått att jag som bäst skulle kunna hjälpa till, inte genom att överpredika eller föreläsa, men genom att kratta i manegen för, i det här fallet, Mogen som jag tycker var en underbar föreläsare. Det jag vågade prata om mera högt och stå upp för, det var ju Värlands budskap om, ja, jag pratar mycket om meditation och motion och grönsaker. Men oj vad jag tuggade grönt i alla veckotidningar och jäkla så mycket, ursäkta uttrycket, skit jag fick för det. I och för sig så var det ju, jag fick ju så mycket bra kritik för det som jag gjorde på scenen. Så det gjorde ju ungefär som med Per Oskar, som ni kommer ihåg, han gick från Göteborg till Oslo och tuggade lite violer, va? Sådana där lite bra skådespelare, de är lite knäppa här uppe. Så det är klart de tuggar lite grönsaker. Så det stod ofta Per Ragnar, morots Jesus, eller en grön gubbe från Mars var mycket citerat, va? Så efter 15 år som vegetarian så gav jag ut den här lilla boken Därför är jag vegetarian, för att, och där jag också intervjuade och många människor skrev själva lite om, för att visa på hela spektrat till varför man blir vegetarian. Den blev ju det på grund av att de var sjuka och andra på grund av etiska skäl med mera med mera. Ja, så där har det fortsatt. Jag ska inte läsa högt alla dessa böcker, var en icke förskräckta. Jag skulle bara visa igen, eftersom boken som jag släpper idag är så liten så någon tror jag har hela allt han har att säga. Men jag har ju, har ju pratat under åren så det räcker att bli över och skrivit. En sökares dagbok och allt med kosmologin som botten, självklart. Heter den Så tänker mitt hjärta. Den här, Per Ragnar, min livsscen. Och så är vi ju inne på, ja, här kom ju den. Det som jag höll på med i 40 år, Hitler och hans folk, slutade med en bok. Det var, mitt intresse började med rannsakningen. Och sen när jag hållit på i 40 år med nazismen så tänkte jag, nu räcker det. Och så skrev jag ihop alltihopa där och tänkte, men snälla Per Ragnar, det finns tiotusentals böcker om nazismen.
Du har inget nytt att tillägga. Men ni som har försökt skriva eller skrivit, ni vet själva igen, ja, men har jag inte någonting att komma med? Och då faktiskt skickade jag det manuset till Heidi Frid. Och så kan du läsa det och säg bara krasst, säg nej, det här finns ingenting av intresse. Och nu låter det själviskt, men jag måste erkänna att jag blev oerhört berörd när hon chockade mig med att skriva så här. Boken är ännu en välkommen pusselbit till den eviga frågan. Hur har detta kunnat hända i ett Europas mest civiliserade länder? Den bidrar bitvis till ny kunskap och så vidare och så vidare. Och hon slutar med, han höjer också ett varnande finger beträffande antisemitismen som inte enbart är en fara för judarna utan lika mycket ett hot mot demokratin. Så det kändes fantastiskt att hon sa, ja, nej men den boken kan marknaden nog ta emot. Och så är det nästa tysk. Och det var ju när kyrkan skulle skiljas från staten år 2000, va? Så frågade jag alla mina prästkompisar liksom, vad ska ni heta nu då? Ja, vad menar du då? Ja, men det kan väl inte vara en evangelisk luthersk kyrka. Luther är ju det mest avskydda varumärket som finns och det är Luther på våra axlar och vad är det mer? Luther, det lutherska arvet, va? Elände, elände, elände. Men det var ju ingen som trodde att det skulle ändras något namn. Och jag visste ingenting om Luther så jag tänkte att jag minst läsa på så pass jag kanske kan bidra till, förstå mig rätt, sticka lite kniv i honom. Och så umgicks vi i 4 år. Och jag hittade en man som absolut hade kosmiska glimtar. Som sa men mest, Gud är du för mig inte en vilande makt men en verkande makt och en oavbruten verksamhet som ständigt är i rörelse och verkar. Nej, vila gör du inte Gud, men verkar oupphörligt. Skulle någon vilja säga att det finns en koppling till Martinus där? Eller att han var en liten Johannes Döpare på den resan? Så tyckte jag och den där boken både chockade och skrämde gjorde den väl inte kyrkfolket, va? Men det som skakade om dem var teologie doktor Gunnar Hildedal. Han skrev en av vårsäsongens mer häpnadsväckande böcker. Per Ragnar är Martin Luther. Och då blev både präster och andra både förvånade och förbannade och allt möjligt. Va? Vad är det nu för hädelser? Så att det där ledde till att reformationsjubileumsåret 2017 så avslutade jag min turné. Då hade jag besökt 418 svenska kyrkor med ett program om Luther. Och då kunde jag säga amen och tyckte jag hade gjort nytta i den omgången. Nu är vi framme vid varför jag nu har satt ihop den här minsta lilla boken som kommer idag. Det är för att dels jag älskar de här Martinus småböcker. Det är lika underbart när de nu kommer, nu finns det väl inte fler, jag vet inte hur många man har hemma, 40-50, det är väl både dansk och sen då svensk översättning och så är ytterligare en. Och som är dessa olika färger som finns. Va? Så småböcker, det tycker jag är. Och många gånger så finns det minst lika mycket i dem som är i större böcker. Nu menar jag inte Martinus, men och jag har gett ut det på andra småböcker tidigare. Ja, Per Ragnars lilla gröna. Där fick Mao. Gjorde ett litet försök. Det här är faktiskt min mest sålda bok. När ska jag tid att leva? För det var en mycket bra rubrik att använda när jag turnerar i alla de sammanhang. Var jag än blev inbjuden till företag eller skolor eller Röda Korset eller vad det då kunde vara för någonting så var det en sån bra rubrik och man kunde stoppa in allt möjligt mellan himmel och jord under den där rubriken. Så den boken hade jag alltid med mig i några hundra ex och de försvann iväg direkt. Och då är vi framme precis vid den här lilla historien som kommer nu. Och den hänger ihop med, så har jag hört, som finns här någonstans ibland oss. Var jag nu la den? Där ligger den. Jag kände bara precis just det här, att det är alldeles fantastiskt. Det är bara 60 år sedan som man möjligen kunde gå upp på gröna linjen och säga ordet karma och reinkarnation och några människor runt om förstod en. Och nu de här under 60 åren, alla säkert säger, jag menar, det är fullständigt självklart igen. En politiker, en idrottsman som blir intervjuad, en skådespelerska. Ja, det är karma.
Ja, det är nog något jag gjort i tidigare liv. Ja, nästa liv, då vill jag verkligen bli vad det är för någonting man vill bli för någonting. Så det har ju börjat ingå i folkmun, och det visar ju igen hur återväxten är snabb, hur vi återkommer allt snabbare med det andliga bagage som ju Martinus ger oss hintar om. Och därför tycker jag det är fantastiskt att få citera, visa på hur i totalt olika sammanhang ordet karma kommer. Och just den där unga människan, jag har ju en väldigt ung dotter, va? Jag märker ju hon och hennes kompisar då talar om det. Och de läser ju inte böcker, precis. Va? Så att, jag har ju försökt att samla med tanke på henne. Liksom, men titta här, det stod idag i Svenska Dagbladet, apropå Trump, så stod någonting om karma. Va? Titta, tänk, och ännu bättre om någon popmänniska har sagt någonting sånt där. Och sen framförallt så tycker jag det var så underbart. Så har jag hört. Det stod inledningsvis att den här gurun i det här fallet, han sa till disciplen som följde honom, aldrig gjorde han anspråk på att de tankar han gav uttryck åt vore hans egna. Oupphörligt upprepade han ordet, hur man uttalar dem. Iti maya sutam. Så har jag hört. Och det var jag då kände. Ja, men är någon intresserad av hur jag försöker få till det, så finns det böcker som räcker och blöver. Men att få plocka fram de där absolut vad jag tycker är underbara godbitarna av vad jag har hört och få stoppa in dem i en liten pärm, det kändes mycket bra. Och jag måste säga idag, har det kommit ännu besked från Glasgow-mötet? De skjuter och skjuter och skjuter på det för att vi ska få slutbeskedet. Här, indianhövdingen Seattle. Varenda del av jorden är helig för oss. Vi är en del av jorden och den är en del av oss. De doftande blommorna är våra systrar. Hjorten, hästen, den stora örnen, dessa är våra bröder. Bergen, gräset, ponnyns kroppsvärme och människans, allt hör till samma familj. Luften är dyrbar för den röde mannen. För alla delar vi ju samma luft. Träden, vilddjuret, människan, alla delar vi samma luft. Den vite mannen tycks behandla sin moder jorden och sin broder himlen som saker man köper, säljer eller plundrar. Som får eller glänsande pärlor. Hans girighet och kärlekslöshet kommer att uppsluka jorden och efterlämna en öken. Och mot, som en uppföljning av indianhövdingen Seattle, så citerar jag på andra sidan professor Jörg Borgström, som ingen lyssnade till för cirka 50 år sedan, i den omfattning som han borde ha gjort. Världsutvecklingen har nu nått en punkt där den gyllene regeln att du ska och vi måste älska vår nästa som oss själva nästan ensam står kvar. Inte bara som acceptabel handlingsnorm, utan som rättesnöret för klok statsmannakonst. Världen behöver ett högtidligt kärleksmanifest som förklarar jordens alla naturtillgångar för mänsklighetens gemensamma tillhörighet. Vi måste genast skapa en ny världsordning där inte som nu är fallet de rika bara blir rikare och de fattiga fattigare. Ja, vad får vi idag veta från Glasgow? Därmed har jag hållit min cirka halvtimme, och eftersom det då var 1965 som jag var på Kosmos feriehem och var lillvärdinna, så kostar alltså den här boken 65 kronor. Amen.